freak är det här? Jag vet inte vad det där är, hörni. På trafik. Hallå? Allesammans, välkomna till en video. Och då jag med Rockström. Jag ska köra lite Hello Neighbor 2 Alpha 1.5. Men okej, ni när du den här videon vill jag såklart ge shoutout till mina nya medlemmar. Och de som har blivit medlemmar sen den senaste videon är, håll i er nu, Gussi King, UU Fadrian, Malte Magnusson, The Crazy White Bunny, Fredrik TV-Bring, Oscar GCZHH11, Inger Andersson och Mia Anell. Tack så otroligt mycket för att alla av er har blivit medlem på min kanal. Alltså det är helt sjukt, tack så otroligt otroligt mycket. Och jag prenumererar såklart på alla som är medlemmar på min kanal. Och länkarna till mina nya medlemmars kanaler, de finns i beskrivningen. Och om ni också skulle kunna prenumerera på mina nya medlemmar hade det varit så otroligt snällt av er. Ni behöver såklart inte prenumerera på dem, men det är ju helt gratis och det tar bara några sekunder. Och det hade gjort mina nya medlemmar så otroligt glada. Och så kan ni ju såklart ångra er i framtiden. Men okej, nu är ni tillbaka till videon. Hörrni, ni har det rätt, nu har det släppts en ny alfa-version av Hello Neighbor 2. Och den är inte helt ny, för som ni har på namnet så är det 1.5 och inte 2. Det här är basically som alfa 1 som vi spelade för några månader sedan på kanalen, fast det är lite nyare grejer i det. Och jag älskar verkligen Hello Neighbor-spelen, hörrni, så jag kände att jag var tvungen att testa det här, så det är precis vad vi kommer göra idag, hörrni. Och ni, jag vet faktiskt inte exakt vad som är nytt i den här versionen, så det tycker jag att vi utforskar tillsammans i den här videon. Och ja, hörrni, jag tror faktiskt inte att jag har så mycket mer att säga, så jag tänker att vi hoppar in i Hello Neighbor 2 alfa 1.5. Men okej, så är vi tillbaka i Hello Neighbor 2. Och är det vid den nya alfan, hörni, som vi kan se nere i det högra hörnet. Och som vi kan se på den här menyn så är vissa saker nya. Jag ser att kråkan ser lite annorlunda ut här. Och så är det typ två barn eller någonting här. Vet inte vad det ska vara, hörni. Och som ni kan se så är det också lite pumpar och lite Halloween-dekorationer här och var om. Tycker mig om, hörni, fast samtidigt inte, för det är ju hela skiten läskare. Men så har vi också den här grejen här. Lägg på önskelistan för att få en grappling hook. Den är i önskelistan. Så. Kan jag få den? Hon, det verkar inte som att jag kan få den där just nu. Vadå, det gör ju ingenting. Jag vill verkligen inte ha en grappling hook. Jo då, hörni, jag antar att du får duka utan en grappling hook. Och så kör vi new game. Och nu laddar det, hörni, det här är väldigt exalterande. Och nu startar det. Oh. Okej, okay. Det där är nytt, hörni. Så det är helt enkelt neighbor som är borta. Eller, det var lik så här förra gången, fast det är lite nytt här. Vi kollar på klockan, den är typ 8 på kvällen. Vi tar fram. Wow. Vad var det där? Har ni det där? Det var glas som sprack. What the freak? Okej. Wow. What the freak? Har vi kameror i huset? Där är han, hörni. Där är den där kråkjacken. Nu har han på sig sina gamla kläder igen. What the freak? Okej. Okay. Lite för aggressiv för min smak. Wow. Där vi. Åh. Han stängde in kameran i elden. Ja, säg hej då till 8000 spänn. Där går han. What the freak gör han? Oh, där kommer de där barnen, hörni. What the freak? Åh, nej. Är det bus eller godis? Det här kommer inte sluta bra, hörni. What the freak gör han? Åh, nej. Det här kommer inte sluta bra. Och såklart så kommer den skiten i vägen. De är borta nu. De är i påsen. Han kommer slänga in dem i elden. Nu, what the freak? Oh, han lägger dem längst upp i huset. Okej. Okay. Och så lägger han upp stegen med. Vi vet att vi behöver ett rep upp till TikTok, hörni, om allting är likadant som förra alfan. Så vi ska försöka hitta ett rep. Och där låser han skiten med en nyckel. Det här kommer gå horribelt, hörni. Okej, okay, what the freak? Och så hoppar han in där. Okej. Okay. Och nu är vi i spelet. Härligt. Så det är den som går i det nya introt. Det var helt enkelt barn som gick hit och körde bus eller godis. Men slutade inte sådär jättebra, hörni. Och nu verkar de liksom vara borttappade. Fast vi vet ju vart de är, hörni. De är inne i det där fringrummet där uppe. Och då måste vi helt enkelt försöka ta oss upp dit. Och sen rädda dem. Okej, okay, så jag antar väl att vi går utifrån bilen här, hörni. Och här är vi. Ja, just det, hörni. Jag missade den här bilen. Här ser vi att vi är ett slags tv-bolag eller något sånt där. Okej, okay, och det förklarar varför vi hade en kamera i den där killens hus. Eller jag vet inte om jag kan kalla den där kråkringen en kille, hörni, men jag antar att jag gör det för nu. Där har vi grappling hooken. Oh my god, okej, okay, vi fick den ändå. Tack för den skiten, hur är det? Jag tar den nu igen. Wow. Sådär. Okej, okay, då kommer jag inte använda den för nu, hörni. Jag tycker att vi tar upp kikarna igen. Och så tar vi upp en kamera. Och den där skärmgrejen. Och precis här har vi planerat hur vi ska rädda de där barnen. Och vi behöver helt enkelt en crowbar och en nyckel som vi borde veta vart de är. Okej, hörni, nu tror jag faktiskt att vi har allting där vi behöver. Då är det väl dags att säga hej till den här freaking kråkillen. Wow. Wow. Det fick jag då.
Han går ut och äter från kylen. Äter han metallen? Han äter metallen. Och nu går han igen. Kommer han komma ut? Det ser inte ut som, hörni. Okej, hörni, då är det väl dags att gå in i det här freaking huset nu. Och från vad jag har läst så ska huset vara lite nyare nu. Och det är alltid kul med lite variation, hörni. Då tycker jag att vi öppnar dörren och säger hej till huset. Det är redan mycket nyare, kan jag säga. Wow, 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 wow. Ser han mig? Han efter mig. Wow, wow, wow. Jag tyckte jag hörde han gå efter mig. Okej, vi verkar kunna öppna den här när vi gömmer oss i den. Tack för det, gömstället. Okej, och här nere hade vi det här lilla hålet. Ja, det här minns jag, hörni, precis. Det där är typ likadant. Och men nu står det någonting där. Selvdom. Och what the fuck? Göm dig. Göm dig. Göm dig. Oh my god. Oh my god, göm dig. What the fuck? What the fuck gör han? Han river av sin hand. Han drar verkligen av sina naglar. Han klipper naglarna. Det är alltid bra, ja. Nu slutar han. Ta det lugnt. Ducka bakom här. Ducka bakom här. Ta det lugnt. Och så går han ifrån. Okej. Och där har vi några kråkor. Han kastar ut brödsmulor. Eller så var det hans naglar som fåglarna åt. Och då kan vi säga adjö för den där fågeln. Okej, det här stället verkar ju faktiskt lite nytt. Så jag antar att vi hoppar över det här. Parkour skillsen är fortfarande här. Okej, så vad exakt är nytt här? Den där är ny. Det där är också nytt, hörni. Hörni, här inne måste det vara någon hemlighet eller någonting. Dock vet jag faktiskt inte hur vi ska ta oss upp dit, för ser ganska omöjligt ut. Eller just det, vi har en freaking grappling hook, hörni. Vi testar att ta den och så skjuter vi. Oh, den var den, what the frick. Jag måste dra upp skiten. Kan vi ta oss dit? Vi kan inte ens ta oss dit. Eller vänta, hörni, kolla på det här. Så här funkar det. Ta det lugnt. Upp. Jag sa upp. Wow, jag bara benen. Jag bryter benen. Holy f. Men ta det upp, fy fasen. What the f. Sådär. Okej, ta upp det nu. Dra mig inte. Okej, sådär. Okej, nu har vi den, hörni. Då antar jag att vi kan försöka grappla oss upp hit. Kolla på det där, hörni. Vi kommer 100% hitta hemligheter där. Wow. Okej, så jag råkade tappa den, ser ut som. Men nu tar jag upp den igen. Hur fasen ska vi ta oss in här då? Jag vet faktiskt inte, hörni, det ser inte ut som att vi kan komma in här. Dock är det ett hål från undersidan med. Hörni, det ser ganska omöjligt ut att ta oss upp dit. Eller, kanske inte. Om vi först tar oss upp hit och sen tar oss upp på rören, så kanske vi kan ta oss upp dit. Vi får se. Nu råkade jag tappa den. Vart ligger den? Den ligger längst ner. Okej, så där, nu är vi uppe på röret. Och så ska vi se om vi kan nå upp. Oh my god. Vi gjorde skiten. Kom igen. Åh nej. Okej, nu måste vi verkligen svinga oss här. Vi måste tajma den här skiten. What the freak? Jag måste nästan testa härifrån, hörni. Kolla på det här. Okej, kolla nu. Och så svingar vi oss. Oh my god. Om den här skiten hade varit uppenbara, kan jag typ grappla mig in och sen dra mig igenom fönstret? Nej. Oh my god. Hörrni, det verkar inte gå sådär jättebra att komma upp dit, så jag tror att jag lämnar det där rummet för nu, hörrni. Vi kanske kan gå tillbaka till en framtida episod, hörrni, men just nu har jag inte så mycket tid att spela det här, så jag tycker att vi lämnar det stället. Och så ska vi se om jag kan ta mig upp hit nu. Kom igen. Jag har han. Upp. Oh my god. Han kommer här och nu. Upp. Okej, så är vi uppe på taket. Och det där verkar som en entré in i huset. Det är ingenting jag hatar på. Eller, ja. Det verkar som en återvändsgränd. Eller kan jag typ grabbla mig igenom kanske? Nej, det är en osynlig vägg. Skit också. Jopp, hörni, fanns det någonting i den här lilla grejen här, det här lilla skåpet? Där gjorde det inte, hörni. Då ser det tyvärr ut som att den enda ingången i huset kan vara här. Okej, så vi är inne i det nya huset, hörni. Och det här stället är lite för öppet för min smak. Jag kommer nästan bygga ett fort. Jag bygger ett fort. Fort. Hoppa ut. Varför spelar ingen jagningsmusik? Jag förstår ingenting. Oh my god, vart är han? Såg han oss inte, eller? Det är ingenting jag hatar på då, hörni. Jag antar att vi...
Oh my god, den där freaking lampan. What the freak händer? Ja, okej, okay. Då går vi väl runt här, hörni. Och så ska vi se om vi kan hitta någonting. What the freak är det där för ljud? Kan vi öppna den här? Det kan vi. Oh my god. Det hänger massor med sådana här polistipp här, hörni. Det tycker jag inte om. Bra, vi vad som ser ut som en trubet. Jag hoppas ni antar att vi inte kan göra någonting med den. Vi hoppar upp här. Och så ska vi se, har vi någonting här uppe? En lampa, inte så mycket mer. Kan vi typ öppna de här skåpen här? Det verkar inte som att vi kan göra, hörni. Då tycker jag att vi hoppar ner här igen. Och så antar jag att vi letar vidare i det här huset. Har vi någonting här i? Det såg ut som att det lades grönt, men inte ett freaking skit. Jag hoppas, hörni, då går vi väl förbi här igen med det här konstiga freaking ljudet. Och så kollar vi här inne. Där har vi heller ingenting. Jag tror inte att det är värt att kolla i de där freaking skåpen. Vi kollar här i. Okej, han åt ingenting tidigare. Vi har ett freaking grishuvud här. Jag hoppas, hörni, då drar vi väl. Oh my god. Oh, där kom musiken. What the freak. Oh. Varför är han så läskig för? Varför är han så läskig för? In, göm dig. Jag tror inte jag kan ta så här. Oh my god, den där freaking killen. Och jag vet inte varför, men jag tyckte den där skiten var skitläskig av någon anledning. Jag tycker att vi hoppar upp här, så ska vi se om vi kan komma upp här fortfarande. Det verkar som att vi kan, hörni, det verkar som att vi kan. Jag hoppas, hörni, då går vi väl hit bort och checkar. Och ja, vi behöver definitivt låda för att komma upp hit fortfarande. Okej, okay, det är alltid bra att veta. Då tycker jag att vi går runt här. What the freak? Höll på att ramla. Okej, okay, nu, och så hoppar vi in här uppe i övervåningen. Och den här är helt ny. Hela skiten omgjord. Dock är det här ingenting att hata på, hörni. Där är den där freaking lampan som snurrar runt och runt och runt. Och här har vi det här rummet igen, hörni. Det var här inne Coburn var tidigare. Ska vi se om vi kan se den fortfarande. Nej. Oh, där är repet dock. Okej, okay, så jag vet inte om vi fortfarande kan glissa oss igenom här. Som tidigare. What the freak var det där? Oh, han kommer, han kommer, han kommer. Ut. Karan, karan. Wow. What the freak. Oh my god. Karan, oh. Karan. Men snälla, snälla, snälla. Varför är han så snabb? Varför är han så snabb? Varför är han så snabb? Oh my god. Okej, okay. Okej, okay. Dra därifrån. Vi kommer nog inte klara av det här i den här episoden. Okej, nu så hur fan ska vi få koden på den här skiten? Just det. Jag minns att i förra episoden så var det några som skrev att vi typ skulle sätta ut en kamera så vi skulle se kråkan skriva koden. Jag tror jag förstår hur ni menar, hörni. Jag har faktiskt aldrig använt de här kamerorna tidigare, så jag vet inte exakt hur de fungerar. Men jag antar att vi typ kan lägga den där och så kan vi se den ur kameran kanske. Eller den här grejen. Det kan vi. Perfekt. Okej, håll i den. Lägg den på bordet. Riktigt fort nu. Riktigt fort nu. Det där är inte fort. Det där är inte fort. Kom igen. Så, sådär. Precis. Okej, då kollar vi. Kom igen. Snälla, var en bra kameravinkel. En stol rakt i freaking vägen. Kan du bara dra härifrån? Hej då med dig, stolen. Och så kollar vi igen. Och så ska vi se. Perfekt. Hur perfekt som helst. Okej, så nu drar ni in i huset igen då, hörni. Då ska vi se om man kanske skriver in koden här. I sådana fall så är det här legendariskt. Jag kan höra han, men jag kan inte se han. Klipper han gräset? What the freak han håller på med? Jag kan inte se han, så jag antar. Oh, kolla uppe vid skorstenen. Han kanske gör någon mat eller någonting, jag har ingen aning. Då vet jag att han definitivt inte skriver in koden. What the freak är det som låter? Det kommer här inifrån. Åh, nej. Varför blev det tyst? Varför blev det tyst? Kan jag göra mig här under? Hallå? Oh my god. Oh my god. Han var precis där. What the freak? Kommer han fortfarande dra ut mig? Nej, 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 nej. Mina freaking kikare. Allting. Allting är borta. Oh my god. Den här. Jag klarar inte av det. Jag klarar inte av det. Han är ett färdare. Såg ni det där? Det där var ren tur. Jag tror att vi kan försöka hoppa över det här igen. Åh nej. Oh my god. Hur legendarisk kan man vara? Okej, nu var vi faktiskt ganska fast där uppe. Så jag antar att vi ska försöka komma upp hit igen, hörni. Alltså jag, den där freaking jumpscaren alltså. Hello. Han flög förbi som en fågel. Dock är han faktiskt en fågel. Vi drog i den där grejen, vad fasen det än gör. Här kommer. Kom igen, spring, spring, spring. Han låter som en freaking grej. What the freak, hoppa upp på den där grejen. Hoppa upp på den där grejen. Oh my god. Så skyndar vi oss runt. Då ska vi in här, det kan vi inte jag. Kolla här i. What the freak, varför låter det? Han kommer.
Han är så freaking snabb. Han är... Jag klarar inte av det här. Dock brukar han inte komma ut hit, så... Hej! Vi har lärt oss den här killens taktiken, nu verkar det som... Så länge han inte kommer nu. Det gör han inte. Då vet vi det. Om vi hoppar ut från det här fönstret så är vi typ 99% säkra. Okej, Ronny, så vad är planen? Vi har hittat repet, men varken crowbaren eller nyckeln är hittad än. Kolla här inne. Jag kan inte se något. Hoppa över bara. Men vad, och så måste han göra den där klättra skiten. Oh my god. Okej, nu ser jag 99% säker på att varken nyckeln eller crowbaren finns i huset. Så jag tror att vi får gå runt och leta runt lite här i området. What the fuck är det här? Vi har en mack. Hela det här stället är nytt med. Oh my god, okej, då går vi väl runt och kollar här, hörni. Och så ska vi se om vi hittar någonting till nytta från att rädda de där barnen då, helt enkelt. What? Hörni, här ser det inte ut som att vi har sådär jättemycket. Vi kan inte hoppa upp på pumpan, så vi kan inte ta oss in där. Då antar jag att det är ganska tomt runt den här macken. Vi sitter på ficklamman och går runt. Och ja, det var ganska dutt. Och där framme har vi hörnet och kartan. Men du skämtar. Oh my god. Han är här. Dra, dra. Han kommer. Hur visste han att jag gick ut hit? Har vi någonting här borta kanske? Vi har en liten sån här bensintankgrej, men inte ett skit. Och jag är vid vatten, jag vill helst inte hoppa ner där. Men det är precis vad jag gör. Kommer vi då? Nej, oh. Ganska konstigt under vattnet. Okej, så det fanns ingenting därifrån vad det såg ut som. Då tycker jag att vi går in i det här huset. Har vi någonting? Ser det heller inte ut som, hörni. Så den här delen av kartan ser också ganska öde ut. Där har vi den där macken igen. Då antar jag att vi får checka det här området där borta. Har vi någonting här borta kanske? Vi har ett... What the freak är det här? What the freak är det här? Jag vet inte vad det där är, hörni. Här kunde vi faktiskt gå in. Har vi någonting här i? Kommer han? Wow. Okej, så vi kunde faktiskt gå in i det här huset. Dock ser det ganska tomt ut så länge det inte finns någonting där uppe. Det ser det faktiskt ut som det gör, hörni. What the freak är det där? Oh, nej, vi är inte grapplinghooken längre. Vadå? Jag är inte arg. Okej, det där är 100% någonting vi får checka i en framtida episod. Då har jag inte tid för det i den här episoden tyvärr. Okej, nu är vi uppe här igen. Då är det här ett otroligt farligt område. Då kanske han inte är vid huset än. Då tycker jag att vi letar runt. Den där har vi redan dragit i. Där har vi någonting där det ser ut som att... Minns ni den där sladden i förra versionen? Vi fick ju typ en blå liten sladd eller någonting som vi skulle koppla in i något sånt här ställe. Yes. Och det är precis vad vi kan göra där, hörni. Så om vi hittar en blå sladd någonstans, hörni, då vet vi exakt vad vi ska koppla in den. Nu har vi dock den perfekta tiden att leta runt här nere. Har vi någonting här? Där har vi det där freaking grishuvudet, tycker inte om det. Då har vi en till kamera. Tack för den skiten. Okej, okay. What the freak? Oh, där kan vi bara gömma oss. Tror du skulle finnas en nyckel där inne? Kanske det gör, men i sådana fall kan vi inte ta den. Det knakade. Kör vi freaking granny. Då antar jag att jag går tillbaks in till min lilla truck här borta. Och så ska vi försöka se om kråkan skriver in koden någon gång. Vi tar fram den här monitorn och så går vi in. What? Kommer han där borta? Jag tycker att jag går. Jag tycker att jag går. Men du skojar mig. Nej, inte mina grejer, please. Oh my god, han kan få kasta in mig där. Han tappar alla grejer. What the freak? Tillbaks till huset. Nej. Alla våra grejer är borta nu, hörni. Alla freaking våra grejer är borta. Jag antar att vi kan checka här borta dock, hörni. Men det tror jag faktiskt inte kommer finnas någonting här. Men jag menar, det är väl alltid värt att checka. Har vi någonting här inne? Vi kanske faktiskt har någonting här inne, hörni. Jag missade att i Hello Neighbor 1 så fanns det faktiskt typ en keycard inne i ett kylskåp. Så det kanske finns någonting liknande i den här versionen med. Det hade inte överraskat mig. Har vi någonting här uppe? Där har vi en till sån där freaking eluttagport. Då vet vi det, hörni, om vi har en sån där elkabel så kan vi också testa att använda den där. Och här ser det ut som att vi kan hoppa ut. Har vi någonting här? Åh, kolla på det här. What the freak? Okej, hoppa runt. Hoppa runt. Ta det lugnt. Och vi är här. Relativt tomt här uppe. Jag antar att det inte finns någonting här uppe, hörni. Dock får det mig att tro det eftersom vi kan ta oss upp hit överhuvudtaget. Men jag antar att det inte finns någonting här, hörni. Då hoppar vi bort här, ska vi se om vi kan greppa tag. Vad kan vi? Vi kunde ändå ta oss hit om vi bara gick runt några steg. Vadå?
Och kolla här nere. Vi har typ en affär eller någonting sånt där. Här har vi en avgiven parkering. Det får en att tänka lite vad som hände här när det här hände. Vad kan ha fått bilen att bara stanna så här? Det kan ju vara att den där kråkan kidnappar dem, hörni. Det kan det verkligen vara. Och kolla här inne, hörni. Tycker inte om det här. Har vi någonting här inne? Det kan vi faktiskt ha, men jag kan inte se så mycket så. Jag kan inte vara helt säker. Tycker alltid värt att komma ihåg det här stället. Har vi någonting runt de här lådorna? Det ser det inte ut som, hörni. Så det ser ganska tomt ut här, men det är fortfarande intressant att det finns en avgiven affär här. Okej, hoppa in i huset, hörni. Hoppa in i huset. Gå runt. Gå. Spring inte. Då kan han ha det. Jag tyckte jag såg en crowbar. Varför tyckte jag såg en crowbar från ingenstans? Det kanske var handfatet, jag vet faktiskt inte, hörni. Det kommer väl runt här uppe. Vad the fick? Den här. Och ge mig de här frikenlådorna. Det kanske finns någonting gömt bakom lådorna. Det kan det faktiskt göra. Det fanns ingenting här, hörni. Då tycker jag att vi går runt och så letar vi här borta. Det gör inte. Jag tror faktiskt att jag kommer starta om det här just nu, för att jag vill i alla fall göra någonting i den här episoden. Då går vi tillbaka till när vi hade kameran, och så ska vi se om vi kan se när den där kråkan skriver in koden. Och när vi då vet vad koden är, hörni, då kan vi försöka ta oss in där och hämta revet och eventuellt något annat som finns där inne. Och vid den här tidpunkten så hade vi inte det. Då får vi starta om hela freaking spelet från första början. Okej, så nu har vi kameran återigen, hörni. Då tycker jag att vi springer upp där till övervåningen. Och så ställer vi kameran där. Och så ska vi se om vi kan se han skriva in koden då, helt enkelt. Då går vi upp här, hörni. Och så går vi runt. Och så ska vi se. Freak var det där. Allt jag vill göra är att ta kameran. Gå hit. Lägga den här. Men snälla! Snälla, snälla, snälla. Han går så här. Okej, så där. Hur ser kameravinkeln ut? What the fuck? Vad vill du göra det? Kolla kameran. Kan vi zooma in eller någonting? Det ser inte ut som om vi kan, hörni. Han tog kameran. Den smarta jäken. Han kan freaking ta kamerorna. Vi kanske kan hitta någonting på toppen av taket. Ta det lite lugnt nu, hoppa upp här. Eller så hoppar du ner på marken. Det är helt upp till dig. Kom igen, upp, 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 upp. Indiana Jones på de skitarna. Apropå Indiana Jones, det där är Indiana Jones. Okej, har vi någonting här uppe? Det ser det inte ut som att vi har. Okej, så här har vi då skorstenen. Vart leder den? Den leder till ett låst rum. Eller nej, det gör den inte alls. Vänta. Jag måste hoppa ner här och testa en gång. Är nyckeln här inne? Oh, ja, det är den. Så hur fasen ska vi stänga av den här skiten nu då? Jag tror att förra gången var det genom att vi skulle stoppa in typ lådor eller någonting i såna här grejer, jag minns inte. Här har vi faktiskt några lådor, hörni. Så jag tycker att vi tar de här lådorna, tack för dem. Och så går vi runt. Och så går vi ner hit bort faktiskt. Okej, gå runt här och så antar jag att vi proppfyller den här med lådor. Och så ska vi se om det här hjälper. Eller kanske typ lägger lådor här. Eller någonting. De kan faktiskt ta sig in. Okej, så de kan åka in. Vi kanske måste dra in någonting som kan släcka elden. Ja. Så vad skulle det kunna vara, hörni? Det här kanske inte är så smart, för att det ökar ju elden om någonting. Varför den här jäken? Vänta! Där inne. Det är där inne, hörni. Vi måste på något sätt ta oss in här. Basically, för er som inte förstår, inne i det där skafferiet finns det här som vi behöver för att släcka elden. Hörni, jag har ingen aning. Det finns ett hål i taket. Vänta lite nu. Upp här. Och så ska vi se om vi kan hitta något hål som vi kan ta oss in här igenom. Har vi någonting kanske? Kom igen. Det har vi inte, hörni. Skit också. Här inne har vi typ ett hål, men vi kan inte ramla igenom där, hon är det. Alldeles för litet hål. Vi vet att skorstenen leder till helt fel ställe. Vi vet att den där jackan är crazy i huvudet. Men om vi bortser från de grejerna så vet jag inte. Kolla på den där grejen där med, hörni. Så vi har en spak där. Vi har den där lådan där som definitivt kan hjälpa oss med att släcka elden. Frågan är bara hur vi kommer in dit, hörni. Det är en riktigt bra fråga. Ramlar vi igenom trädet? Det gör vi inte. Kolla på det där. Men om vi duckar kan vi. Please, please, glissa dig igenom. Jag ber. Åh, vi är så nära. Om vi bara hade en freaking crowbar. Vänta, ja.
jag vet vart det där är, hörni. Jag vet exakt vart det där. Vänta, jag måste visa nästan. Oh, nej, jag missade. Okej, kolla här. Om vi hoppar in i övervåningen här uppe, så kan vi se här. Det här är rummet. Så hur ska vi komma in där då? Jag vet inte exakt, hörni. Kanske med hjälp av den här eller någonting. Det går en röd tråd som leder bort dit. Inte dit i alla fall. Ja, vi kan definitivt inte glida in oss här igen i alla fall. Så vi får helt enkelt göra det där på den legita vägen. Vilket inte är min stil, hörni. Jag lever för att fuska. Där har vi skorstenen, ja, det minns jag. Vi har ramlat där igenom tidigare. Kabeln! Jag vet vart den leder. Vi vet vart den leder, hörni. På övervåningen. Övervåningen här och nu. Övervåningen här och nu. Vänta. Där är den. Okej. Plugga in den här. Plugga in den där. Så vart ska den leda? Vart ska den leda? Nu måste vi alltså försöka hitta ett eluttag någonstans. Vart skulle det där kunna vara, hörni? Åh, den räcker inte längre än så. Då har vi i alla fall en räckvidd den finns inom. Crowbaren. What the freak. Hur kommer vi dit? Det finns ingenting där bakom. Vart finns det här eluttaget, hörni? Nej, hörni, nu har jag verkligen letat överallt. Och inget eluttag, så... jag sitter ganska fast, hörni. Det gör ont att säga det här, men tyvärr är det här den enda tiden jag har att spela det här spelet idag. Jag vet, det är väldigt tråkigt, hörni, men tyvärr har jag ingen mer tid. Men hörni, det är nu ni kommer in, för att det är nu jag vill ha hjälp av er. Om ni har följt den här kanalen ett litet tag så borde ni veta att jag inte brukar gilla att ta hjälp från walkthroughs, utan jag brukar att gilla att få hjälp av er. Så ni får jättegärna ge mig tips i kommentarerna på hur jag ska klara det här spelet, hörni. För att just nu är jag helt fast, jag vet inte vad jag ska göra med den här skiten. Då har vi kommit en liten vart i alla fall, men efter det här så är vi... ganska fast. Så om ni har ett tips som kan hjälpa mig för att klara det här spelet, så får ni jättegärna lämna dem i kommentarsfältet. För då kommer jag såklart läsa igenom hela kommentarsfältet, och så ska jag försöka hitta de tipsen så att jag sen kan klara det här spelet. Och jag måste redan säga där, hörni, att den här versionen är så otroligt bra. De flesta buggarna är borta, hörni. Den där killen är lite långsammare än den där kråkan då, fast han är ännu läskigare med. Och så är det också såklart ett helt nytt hus med nya pussel. Jag tycker verkligen om det. Så hörni, om ni vill se mer av det här spelet på min kanal, då vet ni vad ni ska göra. Men det kan inte vara allt för den här videon. Jag och Rockström har kört lite Hello Neighbor 2 Alpha 1.5. Om ni är i den här videon och om ni vill se mer av det här spelet på min kanal, så får ni jättegärna lämna en like och skriva i kommentarsfältet om ni vill det. Så hörni, tack för att ni kollade på den här videon. Likea, kommentera eller prenumerera. Så ses vi, hörni. Tja då.